Hej! Just nu är jag och Lisa ute och vi tar lite foton som jag kommer visa er här nedanför. Ja, men ja, det var typ det. Ja, jag har inte så mycket att säga, men jag ska faktiskt gå upp och vinka lite på er. Hej, det är jag som filmar, Lisa. Nu ska vi se hur det går för Ebba. Ebba. Vi kommer igen, Ebba! Hej! Oh. Hej! Okej. Vad duktig du är.